Oliver, lite ifrån, lite in till, ett kortare språng, ett längre språng. Och rätt. Bra, Riden. Jättefint, Lisa. Och där är också rätt, Lisa, då. Helt blir lite ivrig och tar tag att du bara stänger handen. Vi gör någon gång till. Superbra, Oliver. Bra reglerat, Lisa. Jättefint, Ida. Oliver, nu så kan du hoppa igenom någon gång eller två. Lisa, jättefint. Händerna är ihop, Ida. Bra. Och då bygger man ju liksom lite mer självförtroende på dem än att man bryter ner det. Två ska handen bara. Jättefint, Ida. Helhetsintrycket. Och sen är det lättare för dig också att hålla handen lite mot hästens mankam än att den är så här, för då är det lätt att den går neråt istället. Händerna ihop. Bra, Ida. Väldigt bra anridning. Toppen, Ida. Och det är ju, alltså det är så ofta så små hjälper som gör en väldigt, väldigt stor skillnad. Ett överliv som är lite långt fram eller ett som är tillräckligt upplevt och så vidare. Så det är, och jag sa förut att vi trimmar på volten. Lite ben. Jättebra, Ida. Och det är lite det jag vill åt här, Ida, just att man känner hur mycket man behöver ta och när och så vidare. Som sagt då, vi vet ju att höjden påverkar avståndet. Oliver, från det där jämna fick ju faktiskt hålla lite mer nu. Det är bra, Ida. Det är jättebra. Jättebra. Då rättar vi till galoppen och sen har du lite is i magen genom stängen nu, Ida. Lägg till sidan. Öppna skänken. Så du kan ta i den. Duktigt rider du, Ida. Va? Jättebeslutsam tid i dig. Very good. Jättefint, Ida. Låter. Jättebra, Ida. Kalas. Och Ida, du verkligen så, du har blivit så duktig alltså med överlivet i landningen. För där, där är ju någonstans, där måste man ju bli stark själv att orka sitta upp. Ja, men sitta så fint, Ida, va? Kanonbra. Det är så bra, Ida, va? Du hittar distanserna fint, du har positionen i landningen och du klarar hästen att koordinera med. Ja. Hur länge har ni haft det? Ja. Det är helt okej där. Händerna ihop, händerna
Ja, men det är svårt. Så lurar man sig lite grann. Bara gör om det igen, Ida. Det är verkligen ingen katastrof. Lite skänkelock. Där kan du däremot klicka till lite grann, Ida. Och så tror jag att vi ska sänka 10 cm. Däremot när det blir sån där, man som håller först där, så sa jag så här, det har inga kombinationer att göra, det var ju inte distans som in, eller hur? Och när du väl kommer efter igen så har inga problem. Nu däremot så tror jag på trycket från oxen lite framåt på helsike, hur ska jag komma ihop här? Ja. Så att då gör vi det bara lite enklare. Supporta henne med lite skänke. Såja. Du kan göra samma sak, Ida. När du har hoppat studsserien så gör du det där blåa en gång till. Hur fin som helst. Bara lika lugnt. Och trots att man är lugnt så har man ju fortfarande rätt mycket ben. Okej, skritta lite, Ida, så kan Lisa hoppa och så kan du faktiskt göra den en gång till när hon har bara hämtat andra lite. Förutom det lilla som var den så har det varit hur bra som helst, eller hur? Vänta ut hindret, du får inte ha så bråttom fram. Och så skänke. Och hur bra som helst. Jättekul. Jag tycker det är kul att se Ida när det är så, när jag ser det så sällan. Eller det går så lång tid emellan så ser jag ju sådana enorma, i detta fall framsteg. Ja. Och duktig, vad ska vi göra? Följa den och reglera galoppen. Det var en dum. Filma kommentarer. Jag tänker väldigt mycket.